Star Stable Online, ibland förkortat SSO, är ett äventyrsspel skapat av den svenska spelutvecklaren Star Stable Entertainment AB. I Star Stable får spelaren uppleva olika äventyr och händelser på ön Jorvik, men även ta hand om sina hästar och chatta med andra spelare online. Star Stable bygger på Starshine Legacy-spelen som släpptes som offline-spel. Spelaren befinner sig från början i stallet Morland där man träffat Justin Morland, son till Thomas Morland som är ägaren av stallet. Justin Morland visar spelaren dess häst och sedan introduceras andra karaktärer som bor i Morland, bland andra stallflickan May, stallflickan Jenna och de kaxiga medlemmarna i klubben Bobcats vid namn Loretta och Tan. I spelet förekommer många NPCer som kan dela ut uppdrag och enklare dagliga uppdrag som ger spelkaraktären bättre rykte, vilket i sin tur låser upp fler uppdrag och eventuellt kläder utrustning till din häst. I spelet finns två valutor, Jorvik Shillings och Starcoins. Jorvik Shillings delas ut för utförda uppdrag och dagliga uppdrag. Alla Star Riderspelare får 100 Starcoins varje lördag. Starcoins kan även köpas för riktiga pengar eller erhållas mot inlösning av värdekoder. Jorvik Shillings och Starcoins används för att köpa utrustning och kläder till spelarens karaktär och häst. För Starcoins kan även bland annat hästar, frisyrer och smink köpas. Star Stable börjar med att spelaren blir introducerad till legenden om Jorvik. I legenden berättas om att Jorvik en gång var en livlös klippa innan en stjärna föll från himmelen. Ur stjärnan uppstod en flicka till häst som i sin högra hand bar ett ljus. När flickan satte ned detta ljus på Jorvik spred sig liv och värme på ön. Legenden berättar också att i tider av förtvivlan så ska en flicka till häst återigen komma med ljus och hopp till ön. Följ länken i beskrivningen för att spela Star Stable.